Klockan är två och ni är alla varmt välkomna hit till Se människanscenen i Svenska kyrkans monter på Bokmässan. Nu så ska vi få lyssna till artisten Eva Dahlgren som talar om sitt flerbandsverk Memoarer under konstruktion som just är påbörjat. Och hon samtalar med Ludvig Lindelöf, präst härifrån Göteborg. Varsågoda. Tack så mycket. Tackar, tackar. Instrumenten heter det här första delen av dina memoarer. Mm. Hur många memoarer kommer det bli, vet du det? Jag vet inte riktigt. Jag satsar på någonting 30. Men jag vet ju inte hur gammal jag kommer bli. Så förhoppningsvis, det kanske bara blir en. Ja. Det där vet man ju inte riktigt. Nej. Men den här heter Instrumenten. Ja. Och handlar om mycket olika saker, inte bara instrument, men instrumenten är en bärande del av den. Men jag tänkte vi skulle börja med det första instrumentet, blockflöjten. Ja, alltså nu var ju inte det första instrumentet egentligen. Men jag kan berätta om blockflöjten, för den är ju en stor del av väldigt många människors första kontakt med instrumentvärlden. Och min var väl det var ju en lycka såklart att få träffa på blockflöjten. Jag bodde i Vändelsö då utanför Stockholm och hade mina första blockflöjtslektioner där, och det var otroligt fascinerande att få spela tillsammans med människor och få lära sig noter och sådär. Köp varm korv, kommer vi sluta samtidigt? Och så. Det var jättehärligt. Men sen mitt i den där, eller rättare sagt, efter ett år så flyttade vi till Lund. Och där skulle man inte få, jag gick i tvåan, och där skulle man inte få spela blockflöjt förrän man började trean. Men min mamma tjatade in mig där. Hon sa att jag var en extrem talang på just blockflöjt. Så jag fick börja där. Och problemet var bara att Lundblockflöjtar var stämda liksom en halv ton ner. Så att det var, min blockflöjt lät alltid falsk. Och även, och vi köpte ingen ny. Utan jag hade den där i ett halvår. Så var det en stor avslutningskonsert i Lunds konserthus. Och jag med min flöjt. Alltså det var den första mötet med, vad ska jag säga, att vara artist. Mm. Att stå på en scen och framföra musik. Och det var inte behagligt, ska jag säga. Nej, det var något som skavde. Det var verkligen i dubbel bemärkelse. Ja. Men det här med musik, jag tänker, vi hoppar tillbaka lite i tiden. Bara knappt innan du flyttade till Lund. Du skriver att du är 7 år och du får höra Beatles för första gången. Och du beskriver det som dagen då jag kände att bra musik öppnar världen. Mm. Vill du utveckla det? Jag tycker det är oerhört intressant. Ja, det var nämligen så att det blev som en uppenbarelse för mig. Jag hade fått singeln Penny Lane. Och på baksidan så är Strawberry Fields Forever. Och den låten slutar i ett rätt flummigt avslutning. Mm. Och det är som ett tåg som åker iväg. Och jag blundade och fick jättemycket bilder av vad som hände i den där musiken. Och det var liksom första gången som jag förstod att musik händer här inne. Mm. När det är bra. Då dyker upp bilder och dofter och allting som finns inuti en människa liksom förklaras i den där musiken. Och då för mig är det som att det kan finnas en låt och det kan svänga. Mm. Men det kommer inga bilder. Och då är det bara musik. Precis. Den andra musiken var bara ljud, skriver du. Ja. Det kunde vara bra ljud, men skillnaden var avgrundsdjup. Ja, det är den verkligen. Ja, det är det. Mm. Jag tänker, det finns ju någon sån här konst- och musiktanke om att man inte ska liksom skilja på dålig och bra musik. Eller man ska liksom, allting är ungefär lika bra. Men det finns ju ändå någon sorts, och jag vill inte låta elitistisk, men det finns en konstnärlig kvalitet i vissa saker som det inte finns i andra saker.
grejen är ju att det där är ju helt skilt från människa till människa. Mm. Var man får de här bilderna. Så man kan ju inte säga att en viss typ av musik är bra musik och konstmusik och en annan musik är dålig. För att du kanske får jättemycket bilder till exempel Bob Marley, mm, som inte alls berör mig. Mm. Och han är ändå en stor artist. Mm. Eller hur? Mm. Mm. Så att just det där vad man berörs av i musik eller i konst, det är verkligen... det finns liksom inget svar på det. Men jag kände, i morse när jag vaknade, så tänkte jag mycket på just musik och kultur och konst och så. Att just nu i den här tiden som vi lever, så är det så otroligt viktigt att vi har just de här konstnärliga uttrycken där vi inte samtalar med varandra så här, utan att vi pratar med det här inre språket, mm, att vi förstår varandra ändå. Vi kan förstå varandra i en låt. Du tycker om den, jag tycker om den. Och det behövs inte så mycket mer än det. Att det blir liksom ett samförstånd i det. Ja. Och nu i dessa tider så tror jag att det är enormt viktigt att människor möts i det. Mm. När det är så polariserat överallt. Att vi kan mötas där utan att vi egentligen behöver förklara oss för varandra. Vad är det vi möts i då? Är det liksom i en erfarenhet? Vad är det vi möts i? Vi möts i en igenkänning. Att man känner igen människan i sig på något sätt. Ja. Apropå det så skulle jag inte hoppa alls i tiden. Nej. Utan stanna kvar i 7 års ålder. Det här är lite av en urscen i boken, tänker jag. Du cyklar runt på Vändelsö, heter det så? Ja, Vändelsö. Just det. Du cyklar runt där och inser plötsligt att du är skild från andra människor. Mm. Vad är det som händer där? Ja, det var en sommardag. Jag hade fått en ny cykel, en sån här stor cykel för vuxna människor, typ. Och jag cyklade runt i kvarteret där. Och på något av de här varven så såg jag min mamma och min pappa och min lillebror i det här som skulle bli en trädgård, och de var där och jobbade där. Och så tittade jag på min mamma och för första gången så kände jag så här: här är jag och där är hon. Hon är min mamma och hon är en helt egen människa. Och här är jag och jag är helt egen människa, skild från alla de andra. Där är min pappa, han är också en egen människa. Och även min lilla bror är sin alldeles egen människa. Och det där var ju en enorm känsla för en sjuårig flicka. Det var både vemodigt, jag kände mig lite ensam. Och samtidigt så kände jag mig enormt fri. Mm. Det var en underbar känsla att på något sätt för första gången känna att jag ägde mig själv. Mm. Var det som var liksom den största känslan, just friheten? Friheten var nog den största känslan. Mm. Har du känt den känslan mer gånger efteråt? Att jag är skild från alla andra människor? Mm. Ja, det känner jag ofta. Mm. Samtidigt som jag känner en enorm närhet till andra människor. Men grejen är att här inne sitter det jättemånga huvuden. Mm. Och inne i de här huvudbollarna så är det ju ett helt liv inne i huvudet som är bara mitt. Men det är också som att ett helt universum får plats in i huvudet. Och när man börjar tänka på det, hur mycket erfarenheter och hur mycket liv och minnen och bilder som sitter här inne i det här rummet som får plats i den här huvudbollen under det här håret,
Så jag är otroligt så här, fascinerad. Mm. Och, för världen blir väldigt, väldigt stor. Världen blir... Alltså om man tänker på hur stor universum är. Ja, det är svårt. Så det är jättestort. Men samtidigt så är det lika stort universum här inne. Mm. Allting får plats här. Det här får ju mig, jag har ju haft liknande liksom upplevelser som den du beskriver här. Jag kan känna igen mig mycket i den här känslan av att liksom skild från världen och samtidigt en stor del av världen. Och jag vill liksom med mitt språk då kalla det för mystik. En mystik upplevelse. Inte som att det är något så här, oh, vad konstigt, men en upplevelse som man inte kan sätta ord på. Mystik betyder också det man inte kan tala om, det man talar tyst om. Mm. Så här, för att erfarenheten är... Jag kan på ett sätt berätta om den, men jag kan inte riktigt sätta orden på den. Så i mitt religiösa språk så är det ju en del av liksom det här som är religion. Liksom. Mm. Och jag tänkte på det, för i boken så har du några passager om just Gud. Mm. Du skriver att du är liten och du ber till Gud om någonting. Jag kommer inte ihåg vad det var. Något ganska konkret, tror jag. Mm. Sen spelar du orgel i en kyrka. Och sen kommer några partier som är... inte så gudstillvända. Nej. Rent biografiskt, vad är det som har hänt däremellan? Ja, det är en lång resa. Så jag är uppvuxen i ett hem där Gud fanns. Mm. Inte, liksom, vi gick på julottan, vi gick till kyrkan, jag sjöng i kyrkokören. Gud fanns. Mm. Jag är konfirmerad, Gud fanns. Vi pratade inte om det, det var som en självklarhet. Mm. Men ju mer jag skrev och ju mer jag blev nyfiken på världen och ju mer jag började fundera på vad den här mystiken är, som du säger, vad vi är för någonting, ju mer jag funderade på det, så började jag ju ifrågasätta just begreppet Gud. Vad är det? Behöver jag Gud här för att kunna förklara den här känslan eller världen som jag känner att vi behöver musiken till, eller konsten. Mm. Så att jag började ifrågasätta Gud och gudsbegreppet, och till slut så, alltså när det försvann helt och hållet, det var ju en det var ju en väldigt påtaglig händelse i mitt liv. Mm. Det var nämligen så att jag hade fått förfrågan från Svenska kyrkan om att skriva texten till ett nytt rekviem. För de hade kommit på att de ville ha en text som var kanske lite mer tröstande än de som hade funnits innan. Och Sven David Sandström skulle skriva musiken, och så ville de att jag skulle skriva texten. Och så att jag hade möte med den här mannen från kyrkan, och vi pratade jättelänge om hur det skulle gå till. Och jag kände, ja, det här kan jag göra. Men precis innan han skulle gå så säger han till mig så här: by the way, Eva, tror du på Gud? Mm. Och då, helt plötsligt, säger jag vet inte. Mm. Efter att ha liksom varit troende, tror jag. Mm. Och då säger han till mig, okej, då ger jag dig 3 veckor och sen så återkommer jag till dig om 3 veckor. Så kan väl du ta reda på det här. Schysst. Så att då hade jag fått uppgiften att ta reda på om Gud fanns eller inte på 3 veckor. Och det blev ju en väldig undersökning som jag gjorde där. Jag gick runt och runt i Stockholm. Jag tittade, jag letade efter tecken överallt. Jag tittade in i svanars ögon. Jag letade efter Gud överallt. Så kom den där dagen när han ringde mig. Mm. Och då så frågade han, har du kommit underfund med, eller vad har du kommit fram till? Och då sa jag till honom, nej, tyvärr, jag tror inte på Gud. För det var det som hade hänt mig under de här 3 veckorna. Jag hade inte fått ett tecken. Mm. Och jag ska säga det att när jag la på luren, klockan var 5 på eftermiddagen, jag skulle gå ner till Konsum och handla. Mm. Jag har aldrig varit så rädd i hela mitt liv. Så rädd? För att jag hade ju
sagt, jag hade förnekat Gud. Och nu så skulle han visa att han verkligen fanns. Så att jag var otroligt försiktig och liksom kollade mig för när jag skulle gå över vägen och så, där, så inte bussen skulle komma. Och jag var väldigt rädd i flera månader över att Gud skulle visa sig. Men efter det så har jag fått en helt annan syn på andlighet. Som för mig är större när jag tog bort begreppet Gud. Det kändes som att jag kom snabbare fram. Gud stod i vägen. Ja, det gjorde det. Så för mig passar det passar mycket bättre in i min världsbild. Per Lagerkvist kallade det ju för den heliga bråten. Ja. Allt det här som står i vägen, alltså kyrkans hierarkier eller liksom texter eller patriarkatet, allt det som står i vägen för Gud liksom, den heliga bråten på något sätt. Så att det öppnar upp en väg. Du till någon sorts upp. Gudsbegrepp eller andlighet ändå. Du öppnade upp till andlighet på ett annat sätt. Och jag känner en enorm närhet till allt levande. Och det är också en passage i den här boken. När jag vaknar upp en dag och får en tydlig insikt om att livet är helt meningslöst. Och jag blir väldigt glad för det. Ja, du vaknar upp med ett leende och en underbar känsla i kroppen. Ja, att livet är meningslöst. Och det är ju för att jag känner så här att allt är ju levande. Träden är levande, katter, giraffer, gräsmattan utanför mitt fönster. Allt är levande. Och de ifrågasätter ju inte livet och letar efter en mening i det. Nej. Det är bara vi som gör det. Det är någon väldigt deprimerad typ långt tillbaks som ställde frågan, vad är det för mening med det här? Och sen så har vi gått och dragit på den här historien i liksom årtusenden. Ja. När egentligen inte, vi behöver inte ställa frågan ens. Nej. Men vi har det, jag vet, det finns en tysk filosof, Helmut Plessner, som jag har fastnat lite för, som har skrivit just om det där att alla andra djur har ju en plan. De vet ju hur de ska leva sina liv. De vet hur de ska bygga sina bon. Människan är ju det enda djur som inte kan det. Så vi ställs ju inför en svår existentiell fråga. Alltså, hur ska jag leva mitt liv? Och då kan det vara lätt, tänker jag, att försöka hitta en yttre mening. Att försöka hitta någon väg. Så, men den här vägen ska jag gå. Men som du skriver, att inse att livet är meningslöst. Mm. Att det inte finns den där vägen. Utan att jag får staka fram den själv. Att jag får hitta liksom meningen i livet. Det är ju en glädje någonstans. Ja, det är en glädje. Men man kan ju också, just det där du säger att alla andra levande varelser, djur och så, de vet hur de ska göra när de ska leva. Och det vet ju inte vi. Men vi tar det för givet att bara för att jag är född så ska jag veta hur det är att vara människa. Eller jag ska veta hur det är att vara förälder bara för att jag har fått barn. Så är det ju inte. Det är ett ständigt sökande och en ständig nyfikenhet som tar oss fram på den vägen. Men samtidigt så måste jag ju ifrågasätta det också. För att vi är ju här. Även den mest onyfikna människa lever ju vidare. Så vi vet ju per automatik hur det är att vara människa, fast man inte ställer sig den frågan. Ja. Eller kanske, hur? Ja, men vi skulle bli väldigt mycket bättre människor om vi hela tiden gjorde den här människoundersökningen. Det skulle bli ett bättre samhälle och allt skulle bli bättre om vi visade lite mer nyfikenhet på vårt liv och hur man ska förhålla sig till livet. Och på vad det är att vara människa. För det är väl den största frågan som man ställs inför i livet egentligen. Men som man kanske försöker undvika ibland. Men vad är det att vara människa? Och som du säger, vad är det att vara levande? Vad är livet? För det är ju liksom också en fråga som man inte alltid tänker på. Men det är ju det som liksom egentligen sammanstrålar eller för samman alla levande varelser. Någonting som lever och vad är det? Liksom. Det finns ju väldigt mycket frågor som man kan ställa sig. Frihet
är också en sak som är väldigt viktig för dig, förstår jag. Mm. Du har alltid strävat efter friheten. Ja, har jag det? Jag vet inte. Du skriver alltså, det. Friheten är ju tudelad liksom. Att vara fri i sitt konstnärskap, absolut. Att vara fri i sina åsikter, absolut. Men frihet tillsammans med människor, vad är det? Det är ju inte en total frihet, det är det ju inte. För det kan inte en människa vara. Den måste ju hela tiden anpassa sig efter de människor man tycker om eller de människor man inte tycker om. Mm. Så friheten som begrepp känner jag ibland kan bli väldigt urvattnat när man bara säger åh, jag älskar frihet. Och, så att det kan jag inte säga att jag gör. Men för att det finns många olika bottnar i friheten. Mm. Tyvärr så är vår tid här just nu slut. Ja. Så du är på ett sätt fri att gå fri härifrån. Och ni också. Men tack för att du kom och tack för samtalet. Ja, tack själv.